Statens fastighetsverk förvaltar vårt gemensamma kulturarv. Ett kulturarv som ägs av dig, mig och hela svenska folket. Men det är ett kulturarv som inte alltid är tillgängligt för alla. Förutom vart fjärde år. Då öppnas även stängda och gömda platser upp. Det är ett unikt tillfälle då vi alla för en enda dag får chansen att besöka några av Sveriges hemligaste rum. Redan 2004 utvecklade Volt konceptet Hemliga rum. I år fick vi även förtroendet att genomföra den kampanj som skulle locka besökare till eventet och höja kännedomen om Statens fastighetsverk. Den enda som har nyckeln till de hemliga rummen är SFV. Därför lät vi gjuta en riktig nyckel i brons i ett av Stockholms äldsta bronsgjuterier. Nyckeln blev en viktig bärare genom hela kampanjen. Temat för Hemliga rum 2012 var maktbalans. Det är berättelsen om Sveriges gränser och de inre och yttre hot som funnits genom tiderna. Ur hoten och rädslan föddes vårt försvar och våra befästningar. Byggnader som idag förvaltas av SFV. Kampanjen startade i en bunker mitt i Stockholms innerstad, under Armémuseum dit journalister från hela Sverige hade bjudits in. På pressvisningen visades en trailer för att höja förväntningarna inför de hemliga rum som skulle avslöjas. Det här var startskottet för SFVs breda PR-satsning som löpte över flera månader, både lokalt och nationellt. Parallellt lanserade sajten hemligarum.se där svenska folket fick möjlighet att rösta på sitt favoritrum. När omröstningen var klar presenterades de 15 utvalda rummen i en nationell kampanj som gick utomhus i print och på webben. Och för att få spridning i sociala medier kunde man dela objekten på Facebook och Twitter. I ett av de hemliga rummen, bergrummet på Skeppsholmen i Stockholm, skapade vi en utställning. Syftet var att samla hela berättelsen och alla 15 rummen på ett och samma ställe. I montrarna visades svensk militärhistoria från en svunnen tid. Inför den stora dagen, den 26 maj, var förväntningarna högt ställda. Ett massivt PR-pådrag i såväl lokal som nationell media skruvade upp förväntningarna. Men vad skulle besökarna tycka? Nästan 45 000 personer besökte någon av de 15 utvalda platserna runt om i Sverige. Plus 90 000 unika besökare på hemligarum.se. Utöver exponeringen i köpta kanaler fick kampanjen ett stort PR-genomslag med 361 inslag i TV, radio och press. Statens fastighetsverk och svenska folket hade all anledning att känna sig stolta över sitt unika och hemliga kulturarv.